vi alla dubbelrefräng på slutet. Vi kör bara en refräng och så... Att det var en av våra bästa dagar. Hon tog en, två, tre, fyra. Dräng. Bottengubben är god här. Boj. Ej, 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 ej. Jag kan naturligtvis inte mina egna texter om jag inte har dem. Du var pirat, jag var bandit. Vi skulle aldrig stå till svars. Här en skål i billig whisky. I varsitt skitigt tandborstglas. Vi låg i sängen i ditt rum. Jag minns att luften var så vit. Inte en själ som visste var vi var. Var bara vi som hittade dit. Och det var en av våra bästa dagar. Vi var två godtrogna barfota barn. Vi hade... Ja, och så vidare. Hur ska den låta? Vad är du ute efter? Den här kände... Nej, det var också en sak när jag skrev de här låtarna. Att jag tänkte att nu ska jag inte försöka gå över någon sorts å efter vatten. Att... uppfinna hjulet igen eller hitta på något sätt att skriva som... Jag tänkte, nu skriver jag låtar. Och låter det som Lemarck-låtar så får du göra det. Och den här låter väldigt mycket som en Lemarck-låt. Jag, till och med jag har det. Så här då, David. Okej. Ja, men jag tänkte att skitsamma, jag skriver låtar som jag... vill skriva dem om jag tycker att oh, det där låter ju väldigt... Vad fan är det för fel på att det låter Lemarck om det? Ja, men det är ändå jag som är Peter Lemarck, så måste, någon måste ju få skriva de låtarna. Är det bedömsbandet att ha ride på refrängen? Jag gillar ju det, det blir liksom någonting händer. Så det inte bara går som clockwork. Ja. Vad gjorde jag? Ingenting. Okej. Okay. Det, alltså, det kan också vara snyggt att ligga kvar så här 17 sånger. Clockwork. Vi kan göra. Ja. David, kör loss lite. Alltså, det behöver inte vara lite formellt i början. Så här. Sen okay. Så liksom, det är bara grooven är där så att säga. Va? Och den här tonen. Ja, men fan, det behöver bara köra det här. Vill du spela in, va? Ja. Det är klart. Andreas räknar in så kommer jag. En, två. Du var pirat, jag var bandit. Vi skulle aldrig stå till svars. Höjde en skål i billig whisky. Du var sitt skit i tandborstglas. Människor som lyssnar på texterna, alla har sin egen bild av vad de hör. Målar upp sin egen lilla värld i det de hör. Om de nu lyssnar på texterna överhuvudtaget. Det är många som inte lyssnar på texter, men jag tycker att... Ja. Skönt sväng. Kanske inte mina låtar. Skönt sväng, men... Skönt lugn. Vi var två godtrogna barfota barn. Vi sa vi hade hela livet kvar. Som en självklarhet så uppenbart. Tänk på det ibland så när jag skriver, vissa låtar som jag skriver, har jag ingen aning om vad de handlar om när jag skriver dem. Det är det första sen efteråt. Jag tyckte, jaha. Ja, det här. Undrar vad det här är. Och sen tar det ett tag innan jag förstår vad det handlar om. Det är liksom bara ord som sammanfogas. Och jag kanske gillar melodin eller ackordföljden mer än jag gillar de sammanfogade orden på något vis. Men sen upptäcker jag att it makes sense, det betyder. En av våra bästa dagar. Vi var ett trotsigt och tokigt par. Vi visste inte ens att detta var en av våra allra bästa dagar. Och jag hade feeling, vad ni? Ja, vi körde det. Det kommer inte.